Nu ska det handla om musik för han är tillbaka igen. I höst så släpper Per Gessle sitt nya album Sällskapssjuk. Och redan i fredag så fick vi ett smakprov på vad som komma skall. Då släpptes nämligen låten Beredd där vi inte bara hör Pers sköna stämma utan också Molly Hammars. Jag kysste dina läppar och tappade nästan andan. Vi såg på varandra, och ingen av oss var beredd. Det hände det som hände och kanske blev du rädd. Jag kysste din mun och tappade nästan andan. Vi såg på varandra, Så låter det låten och nu är han här. Per Gessle, varmt välkommen till Nyhetsmorgon. Tackar. Ha, Beredd släpptes i fredags. Hur känns det? Det känns jättebra. Mycket positiva reaktioner tycker jag. Och det är underbart att få jobba med Molly. Så jag är jättelycklig. Jag förstår det. På svenska igen också. Jag har gjort lite Gyllene Tider också emellan. Men annars är det 7 år sedan jag gjorde mina plattor från Nashville då, som var på svenska. Men ständigt aktiv är du ju verkligen. Och det här är ju första släppet inför albumet Sällskapssjuk som kommer i höst. Finns det någon tanke kring att det här släpps just nu? Nej, det är mest att jag ville släppa lite olika duetter innan albumet kommer. Så behöver jag lite lead time sådär. Så nu börjar jag kommer nästa grej i maj, juni någon gång. Men berätta om bakgrunden då. Varför just Molly? För det är nästan den enda vi får prata om, eller hur? Du är hemlig kring de andra samarbetena. Lite hemligt är det. Nej, men jag skrev en massa låtar och kände att det var kul att ha en annan vinkling den här gången. Att man baserade på duetter och massa sångare och sångerskor som jag tycker väldigt mycket om. Så jag ringde runt och hittade en massa som jag tycker om och det har faktiskt varit ett otroligt roligt projekt. Ja, var det svårt då att fiska? Nej, det var inte. det var lättare än jag trodde faktiskt. Hur såg listan ut då? Berätta. Ja, men man vill ju gärna jobba med folk man tycker om och som har någonting att tillföra. Och det blir ju lite så att när man skriver en låt, när det kommer in en annan personlighet så händer det ju grejer med låten. Både textmässigt och musikaliskt. Så att det gäller ju att hitta rätt liksom. Men jag har haft lite flyt där och det har blivit väldigt fint. Det låter som att det var ingen som tackade nej direkt. Nej, ingen har tackat nej faktiskt. Ofattbart nog. Ja. Hur blev det just Molly då? Molly är ju en favorit tycker jag. Hon är ju en helt magisk sångerska. Hon har ju liksom den här, vad ska man kalla det för, magneten. Att när man hör hennes röst så kan man liksom inte sluta lyssna på henne. Du har sagt att hon kan sjunga en telefonkatalog. Ja, hon är den klassiska. Hon är lite som Adele, den typen av röst. Man kan liksom inte låta bli att lyssna på det. Nej. Så jag är så jätteglad att hon är med. Det är ju en fin komplimang. Definitivt. Och jag tror vi har Molly med oss nu. Precis, från London. Ja! Hej Molly! I solen. Gud vad söt hon är. Du, det här är ju en hyllning. Jag mår jättebra. Ser jag inte fräsch ut? Jag är pigg. Det är söndag, jag är ofattbart. Du ser strålande ut. Du, Molly, Per höjer dig till skyarna här. Hur känns det att höra? Ja, men det är ju stort. Alltså, när Per ringde mig så blev jag ju... Men det var ju en väldigt stor grej för mig. Alltså, för Per är ju en legend och du är en fantastisk musiker. Och när jag sen fick träffa, när vi sen hängde i studion och så vidare, då har jag ju bara börjat tycka om det så mycket som människa också. Så det är kul att man kan vara en legend och vara skittrevlig. Så jag är jätteglad. Bara en sån sak. Men Molly, vad tänkte du när du fick höra låten då? Beredd första gången? Jag älskade den direkt faktiskt. Jag tycker att det är en klassisk fin poplåt där som jag tycker tillsammans med mig och Per att vi överskrider lite generationer, för det är ett tema som jag tror så att alla kan ta sig an och relatera till. Hur gick det inspelningarna till? Var ni i Stockholm eller Halmstad? Vi träffades upp i Stockholm och testade lite och hittade lite tonart och sådär. Sen kom Molly ner till mig i Halmstad. Och hela plattan är inspelad i Halmstad för övrigt med mycket lokala musiker för en gångs skull. Halmstad-musiker. Molly kom ner och vi hade en bra dag i studion och en väldigt trevlig middag på kvällen i Tylösand. Ja, supertrevligt. Ja. Hur viktigt är sånt då, Molly? Hur man hänger runt omkring när man ska skapa tillsammans? Men jag tycker också det är viktigt att ha väldigt trevligt tillsammans när man gör musik. För annars blir det bara
konstigt. Jag tror inte att det kan uppstå den här magin då. Utan man ska ha kul och garva och vara små fillefjonkar tillsammans. Nej, men vara gulliga liksom. Vad betyder ens det? Jag vet inte. Vi hade gärna sett dig här i studion, Molly, men vad gör du i London? Jag är här och springer runt och skriver låtar faktiskt. Och har det jättetrevligt. Ja, vad skönt, vad härligt. Du får komma hit när du kommer hem istället, helt enkelt. Ja, med glädje. Jag längtar till Nyhetsmorgon. Det låter bra. Härligt att vi kunde ha dig med, Molly. Jag vet att du har mycket att göra, så vi ska släppa dig nu. Ha det fint. Ja, men tusen tack. Ha det fint. Hej då, Per. Hej då, ha det så bra. Men du, Per, du har ju varit med väldigt länge i branschen. Molly är ju lite nyare. Ja, men det har du verkligen. Lärde du dig någonting av det här samarbetet? Ja, svårt att säga att man lär sig något. Men som jag sa innan, låtar växer och förändras när man jobbar med andra människor. Och jag har ju, som du vet, jobbat så mycket med duetter i Roxette. Jag skrev så mycket låtar till Marie som ändrade och höjde låtarnas kvalitet helt enkelt på grund av sin röst och sin personlighet. Och det är lite samma sak här. Alla de här som jag har jobbat med har ju förändrat mina låtar. Det är ju inte så att jag satt mig ner med 7-8 personer och skrivit ny musik tillsammans, utan det är ju mina låtar och mina texter som de kommer in och sjunger på. Så det är en stor skillnad där. Jag tror att många med mig för evigt kommer förknippa dig med Marie förstås, även om du gör duetter med andra. Hur var det att jobba med andra igen? Men det är spännande, alltid spännande. Innan du går in i studion och har en låt så det kan bli hur som helst. Det kanske inte känns rätt, eller tonarterna kanske det blir för mycket modulationer för att det ska kunna fungera. Det är ju lite så, jag har ju valt när jag valde med vissa sångare så har jag liksom i teorin då, gått in och lyssnat på vilka register de har och, sådär, och försökt, den här personen passar till den här låten, den här personen passar till en annan låt. Och vissa har inte funkat, liksom, så det vet jag redan på förhand att det kommer inte funka. Och då får man revidera det. Ja. Var det mycket så den här gången? Nej, inte med mycket, men nej, Molly var enkel. Okay. Men jag kan tänka mig att du och Marie, där ni måste ha känt varandra utan och innan. Där var det sällan ni fick revidera, eller? Nej, men lyssnade du på Roxette-katalogen så hör du ibland lite konstiga tonartshöjningar och sänkningar för att vi ska kunna sjunga bägge två. Man får göra lite sådana tekniska tricks. Men de låtarna som Marie sjunger själv på, de skräddarsys ju för just hennes register. Liksom, där hon trivdes bäst. Men saknaden då efter Marie, jag kan tänka mig att den kanske blir lite extra påmind när man går in i andra samarbeten och så står någon annan där vid mikrofonen som för var Marie? Egentligen inte. Alltså det är ju så länge sedan nu som Marie och jag jobbade tillsammans, så det är ju mest en härlig tid, en härlig epok i mitt liv som jag bevarar såklart. Men jag tänker inte så mycket på det nu längre faktiskt. Men saknaden kanske finns där ändå. Ja, det är klart att det är. Definitivt. Men jag vet att Marie har ju skrivit en del av musiken på nya albumet, så hon finns ju där. Ja, det är faktiskt en låt som då inte är någon direkt duett utan som jag sjunger själv, som Marie och jag skrev på 80-talet tillsammans. Jag skrev texten och Marie och jag skrev musiken tillsammans, så den är också lite speciell. Men det blev aldrig någonting av den? Nej, den skrevs långt före Roxette. Det var när Marie och jag hängde i min vindsvåning i Halmstad på början på 80-talet och tittade på Dallas och Dynastin och sånt på kvällarna. Och vilken härlig, jag kan se er framför mig. Men hur hittar man en sån låt? Alltså, vad fanns den på papper eller har ni spelat in på kassett då? Den fanns på kassett och det har funnits lite demos på den genom åren. Den har varit lite för bra för att slänga bort sådär, men den har liksom aldrig funnit sin plats direkt. Har du koll på allt ni har arbetat fram? Nej, faktiskt inte. Det har dykt upp lite grejer sista åren som jag har glömt bort, men det finns ju någonstans på kassetter och såna här konstiga minidisks och sånt. Det har varit mycket teknik genom åren. Det är så lång tid. Men den låten då som Marie var med och skrev, det är också en duett? Nej, det är ingen duett. Nej? Jag sjunger lead på den själv. Okej. Men albumet kommer i höst. Varför heter det Sällskapssjuk? Jag skrev en låt som heter Sällskapssjuk och så tänkte jag det är en bra titel när man ska göra mycket duetter. Så jag tyckte det var ett fint uttryck, ett fint ord. Och Halmstad figurerar på flera sätt ju. Du var lite inne på det förut att ni har spelat in mycket på plats och en del av låtarna är också väldigt organiskt inspelade, eller hur? Absolut, som jag sa, jag har jobbat mycket med lokala musiker och också för att försöka hitta ett litet ny vinkel, nytt sound på plattan, så att allting är lite så här homegrown. Det är svårt att förklara musik, men det
Det är väldigt organiskt och det är mycket lapstil och det är mycket fiol och sånt där. Det är gött. Men Per, du har ju verkligen varit med ett tag, vi var inne på det förut. Men hur hittar man inspirationen om och om igen, som du gör? Jag vet inte. Jag letar inte direkt efter inspiration, utan det poppar upp lite då och då. Jag är ingen sån som går och sätter mig och spelar piano och gitarr och skriver varje dag. Utan jag brukar säga att jag skriver så lite som möjligt. För att när jag har någonting på hjärtat så blir jag väldigt fokuserad, så går det ganska fort. Så du verkar inte fram dina skapelser, utan de finns där. Men innebär det att du inte egentligen gillar att sitta och skriva på det sättet? Ja, jag tycker inte alls om det, nej. Det är någonting jag måste göra bara ibland. Det är något som ska ut på något sätt. Men spelningar då? Där är det ju stor skillnad på Sverige och övriga världen. Du har ju upplevt båda. Definitivt. Ja, det är inte så stor skillnad egentligen. Alltså, att det är en helt annan sak att jobba i studion och stå på scen, såklart. Den här kommunikationen som du jobbar med när du har en publik framför dig, den är ju fantastisk, såklart. Många frågar alltid om det är kul att spela Sommartider eller The Look som man har spelat 1000 gånger. Men det är klart att det är när du har en publik framför dig som ger så mycket tillbaka. Så klart att man älskar att spela sina hits. Liksom. Det är därför man har fått jobbet, om man säger så. Ja, det måste vara fantastiskt att få se dem leva vidare genom olika generationer också. Absolut, ja. Vilken gåva. Albumet kommer i höst. Du kommer släppa fler duetter. Nästa kommer i maj. Maj, ja. Vem blir det med då? Ja, det vet man aldrig. Kan du inte ge oss en ledtråd? En väldigt fantastisk sångare. Oj. Eller sångerska. Ja, det finns en del, men då vet vi. Stort tack Per, jättekul att du kom till Nyhetsmorgon. Och då ses vi igen i vår då. Hoppas. Ja, härligt.